var dags för lite ljudtest. Hur mycket låter det när man kör båten helt elektriskt? Det är en väldigt stor skillnad från när den här båten var dieseldriven. Jag kommer ihåg när jag körde båten till Söderö första gången, så satt jag med hörselkåpor för att det blir som en resonanslåda där inne. Det är öronbedövande ljud helt enkelt. Nu ligger vi i 5 knop rent elektriskt och det är en helt annan förarmiljö. Man hör havet, man hör fåglarna. Sen finns det ju de som hävdar att de här båtarna, de ska ju låta dunk. Och det går ju att lösa det med. Det finns ju jättefina motorljud som man kan ladda ner. Och så kan man spela upp dem när man kör. Om man vill få lite råoljekänsla över själva båtturen. Tröttnar man på det, trycker man på stopp. Det här är ändå det bästa sättet att köra båten.